eftersom att jag aldrig har vet det förr. Och jag tyckte att den ser lite knasig ut. Och så tycker jag att den är knasig. Militär skulle jag säga. Precis. Det är autentisk målning så som Vilket tycker du är roligast med syn? Att titta i dem. Att titta i dem? Ja, jag håller med dig. Jag tror det är skönt. Han har precis landat med SK-12 som är